Du är landslagstränare här, förbundskapten. Vad är känslan när ni har snart varit en vecka här? Det är en bra känsla. Tycker att vi fått ihop det bra på träningarna och så här, och känns bra med gruppen på hotellet. Och, ja, har alla förutsättningar för att göra en bra match. Vad är det för skillnad på stämningen? Är det mer tråkningar nu eller färre tråkningar? Nej, det är... Fan, det är svårt att jämföra tidigare och nu liksom. Jag tycker att det känns jäkligt bra med gruppen som vi har här. Det är såklart många nya spelare och så här, men det kommer in med en positiv attityd och en vilja att visa upp sig, så det känns bra. Känns det som att du har en fördel i och med att du har varit med i landslaget tidigare, om du jämför med de nya? Nej, det tycker jag inte. Det är liksom... Vad man har gjort tidigare, det spelar inte så stor roll. De som är bäst på tisdag ska spela helt enkelt. Och din form? Min form känns bra. Hur långt som helst, inga skavanker eller så. Malmö, ni är med i toppen. Det är hårt om platserna. Hur känns det att få sitta på bänken där ibland? Det känns okej. Har inte varit så många matcher. Det var nu sista mot Sundsvall. Innan dess har jag haft lite problem med ljumskar och så här. Och då är det naturligt att man inte spelar alla matcher. Men det känns bra tycker jag. Det viktigaste är ändå att laget vinner, att vi ligger i topp. Hur påverkar det truppen i Malmö att man säljer och köper in spelare mitt i säsong? Ja, det är såklart att det blir... Det blev lite förändringar, men nu var det en spelare som försvann. Sen att det är såklart en duktig spelare som gjort många mål. Men det, jag tycker ändå att vi har bra trupp och kan definitivt klara oss bra med dem vi har. Om vi går tillbaka till landslaget här. Du går lite din egen väg. Förra året när du vann EM guld för U21, så var du inte med och firade i Stockholm, utan du var hemma och firade istället med din ettåring, var det va? Mm, precis. Så du valde bort det stora firandet och tog det lilla i familjen. Mm. Känns det som ett rätt beslut? Ja, det gör. Och nu då, här vi är på Högberga gård på Lidingö. Ni ska bo på vandrahem. Vad är det som väntar er? Jag vet inte riktigt, vi har inte fått så mycket information. Jag tror nog ni vet lika mycket som vi vet här. Det ska bli spännande, vi får se hur det går. Det skvallras lite om att ni ska laga er egen mat. Okej, ja, jag vet inte alls, vi får se. Jag har ingen höjdare i köket, så vi får se. Får hoppas att det inte blir någon Kalle Corneliusson, att någon skär sig i lillfingret. Nej, det ska vi nog klara oss utan.